Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Idag är det en riktig favoritårgång. Det är 2013. Det är provpass 3 från hösten och nog. Jag tycker att de här gamla proven är intressanta. De är lite svårare än de moderna proven, men det är å andra sidan en generösare normering. Uppgift 23. På en buss finns det 8 män och 14 kvinnor. Hur många av personerna på bussen har hatt? Du vet, det är 8 män, 14 kvinnor. En del har hatt, en del har inte hatt. Och jag har då täckt över info 2. Info 1 säger att en fjärdedel av männen har hatt. Jag skriver 1 sådär. Vad inför variabeln M? Det står för män med hatt. Vi vet ju redan att total antalet män är 8. Men M då, det är lika med 2. Det är en fjärdedel av männen. M är lika med 2. Men det här är ju inte tillräckligt för att säga hur många på bussen som har hatt. Vi vet ju ingenting om kvinnorna. Så det blir en nolla för info 1. Info 2. Om en man kliver av bussen så innebär det att 4 gånger så många kvinnor som män på bussen har hatt. Det innebär ju att antalet kvinnor med hatt är ett tal som är delbart med 4. Så det betyder att kvinnor, K då, det står för kvinnor med hatt, K. Det kan vara 4. Det kan vara 8 och det kan vara 12. Det är de 3 möjligheterna vi har att få ett tal som är delbart med 3 och som också är mindre än 14. Men mer ledtrådar har vi inte. Så vi kan inte säga utifrån info 2 hur många som har hatt. En nolla för 2an. Kan jag då kombinera 1 med 2? Ja, m-värdet, antal män med hatt, det är givet då, det är 2. Om en man med hatt kliver av bussen så skulle det vara 4 gånger så många kvinnor som har hatt. Om en hattman kliver av så finns det ju en man kvar med hatt och i så fall blir antalet kvinnor med hatt 4. Och då vet vi ju hur många personer på bussen som har hatt. Så tillsammans med 1 och 2 kan vi svara på frågan. Så rätt svar då, det blir C, Cesar. Uppgift 24. I en ladugård så finns det grisar, höns och får. Hur många djur finns det i ladugården? Det här liknar en vanlig uppgift som man har på nog. Man får veta ett par saker och ska man säga ifall man kan få upp ekvationen nog för att lösa ut det hela. Nu ska jag vara lite praktisk här och nog göra som jag gör på riktigt. Och här tycker jag att det är så tydligt vad informationerna innebär så jag behöver inte täcka över med min penna. Ett säger att det finns 5 får i ladugården och en åttondel av djuren i ladugården är grisar. Här får jag inte veta någonting om höns. Så jag sätter en nolla för det. Info 2. 25% av djuren i ladugården är höns. Det kan ju inte ge mig nog med information för att säga hur många djur som finns i ladugården. Så en nolla för det. Och nu försöker jag då kombinera 1 och 2. Ettan, det ger den här ekvationen. Grisar, G. Det är lika med en åttondel av det totala. Och att fåren är lika med 5. Och sen har jag för övrigt då att det totala är lika med höns plus får plus gris. Jag har här då 3 ekvationer och 4 obekanta. Jag tycker det här kommer inte att gå att lösa. Jag lägger då till information 2. Att 25% av djuren, de är höns.
Alltså att höns är lika med tot genom 4. Nu har jag 4 ekvationer här och de ser olika ut ordentligt. 4 ekvationer, 4 obekanta. Det här kan jag lösa med 1 och 2 tillsammans så det får bli C som svar. Uppgift 25. Jag ser inte det sista svarsalternativet E, men det är det gamla vanliga att det inte går att svara på frågan. Jag har en triangel här, A, B, C. I den här en yttervinkel som heter D. D är yttervinkel. Hur stor är yttervinkeln D, frågar de. Jag har då täckt över info 2 och jag får veta att vinkeln C är en fjärdedel av vinkeln B. Jag vet hur stor vinkeln C är, då vet jag också hur stor vinkeln D är, för de är tillsammans 180 grader. Men C och B, att veta dem, deras relation, det är inte tillräckligt. Jag har ingen aning om vad A är, så C kan ha en väldigt massa olika värden. Här sätter jag nolla för ettan. Den ger inte svar på frågan. Info 2. Vinkeln D, det är den här yttervinkeln, är summan av vinklarna A och B. Alltså D är summan av den vinkeln och den vinkeln. Ja, men då inredar jag mig en yttervinkelsats som säger att yttervinkeln, som ju D är, den är alltid lika med summan av A och B, de andra två vinklarna. Så det här ger ingen information. Om jag inte kan yttervinkelsatsen, då kan jag ju veta då att C är lika med 180 grader minus A minus B. Det är för att vinkelsumman ska bli 180. Och det kan ju också då att D är lika med 180 grader minus C. Och jobbar lite grann med det här så får jag då att D är lika med 180 grader minus C. Men det var ju minus 180 plus A plus B. Alltså att D är lika med A plus B. Men detta var ingenting annat än vad jag sa nyss, yttervinkelsatsen. Info 2, det ger alltså ingen information. Det bara talar om att det finns en sats här. Så det blir nolla för tvåan också. Och kan jag kombinera de här? Nej, det kan jag inte. Därför att info 2 var ju en alldeles meningslös information. Så kombinera går inte. Och ettan kan ju ensamt inte svara på frågan. Så det blir klart alternativ E går inte att svara på frågan. Får jag åka ner lite grann? Så mitt svar här, det blir E, Erik. Uppgift 26. Det är Anna och Karin som fyller år på samma dag. Hur gammal var Karin den 4 juli år 01? Nu hoppar jag över att täcka över fast jag ska göra det så ordentligt. När man har sådana här uppgifter om personer som har lite olika åldrar och de är väldigt vanliga på högskoleprovet, så är ju ett av problemen det att åldrarna ändras ju med varje år som går. Och då måste man bestämma sig för vilket år ska vara mitt basår. Och eftersom år 07 är nämnt i första informationen så sätter jag år 07 som mitt basår. Så info 1, den ger mig det här då. Att Karin, hon är 24 år yngre än Anna. Karin är lika med Anna minus 24 år. Och det är hon för övrigt alla år. Hon är ju alltid 24 år yngre än vad Anna är. Det var info 1 det. Info 2 har vi här. Om 7 år, alltså 2014, är Anna dubbelt så gammal som Karin. Om 7 år, då är Karin K plus 7 år. Och det är hälften av vad Anna är då. Så jag kan skriva så här, lika med K plus 7 är lika med hälften av Anna plus 7. Här har jag två rediga ekvationer, två obekanta, det ska gå att lösa. Om jag kan lösa det här,
Vilket talar om då hur gammal Kari var år 07. Så kan jag också tala om hur gammal Kari var 01. Det som ju var frågan. Så med 1 och 2 tillsammans så kan jag svara på frågan. Så mitt svar blir C, Cesar. Uppgift 27. En hastighetsuppgift som är väldigt vanlig på högskoleprovet. Det är två bilar, en röd och en grön bil. De startar på samma punkt och de kör i motsatta riktningar i 2 timmar. Och då har de kört 234 kilometer. Vilken var respektive bils medelhastighet? Info 1. Medelhastigheten för den röda bilen var 27 km högre än för den gröna bilen. Jag kan sätta upp det här väldigt enkelt. Jag behöver inte använda mig av en massa siffror som de tillhandahåller. Det blir bara jobbigt. Jag vet så här att den röda bilen har en viss medelhastighet. Och när jag summerar den till den gröna bilen, då blir det på 2 timmar 234 kilometer. Så jag kan bara säga att R plus G, det är ett känt värde. Jag behöver inte jobba och räkna ut vad det hela är, va? Det är känt. Så vet jag också då att den röda bilen, den kör fortare än den gröna bilen. R är lika med G plus 27. Eller jag kan nöja mig med att säga att jag vet att relationen mellan dem är känd. I alla fall så har jag här nu 2 stycken ekvationer med 2 stycken obekanta. Så det går att svara på frågan. Jag kan nu den givna informationen räkna ut vilken hastighet respektive bil hade. Så ett plus för info 1. Så info 2. Den röda bilens medelhastighet var 60% högre än den gröna bilens. Jag stryker över det här om 27 km då. Jag nöjer mig med att säga från början då att R plus G, det är känt. Och så vet jag då att R, den röda bilens hastighet, medelhastighet, är lika med 1,6 gånger den grönas hastighet. Ja, återigen har jag 2 ekvationer och 2 obekanta, så det här går att räkna ut. Jag sätter plus för 2an. Så mitt svar, det blir att jag kan svara på frågan med endera info 1 eller info 2. Så det får bli D, David, 1 och 2 var för sig. Upp i 28. På en marknad så står det 3 stycken stånd och säljer varsin produkt. Till de säljer är tröjor, strumpor och byxor. Och en av de produkterna är svart, en är vit och en är blå. Och det mittersta ståndet säljer tröjor. Vilken färg har strumporna? Ja, jag börjar med att skriva upp den information som jag får ur ingressen. Och det är att jag har 3 punkter, säger jag. 3 stycken marknadsstånd. Det mittersta av de här stånden, det säljer tröjor. Och det är väl vad jag får ut av det hela. Det finns också strumpor och det finns byxor. Så de säljs så säger varsin enda av de här 3 stånden. Men jag vet ju inte vilken det är. Nu har jag täckt över info 2. Och jag upptäckte att det är ofta smart att byta färg på pennan. Så att när jag ska skriva in flera saker som kommer ur info 1 och info 2. Så är det olika färger på dem. Så då har jag röd färg för att skriva in det som info 1 ger. Och den ger inte mycket. Den säger att tröjorna är inte vita. Jaha, det betyder att de är svarta eller blå. Jag skriver svart och blå, sådär. BL för blå här. Och det är vad jag får ut. Så det kommer inte gå att tala om här vilken färg som strumporna har. Det blir en nolla för det här. Jag tänker då över info 1. Info 2 säger att byxorna är blå och finns bredvid de svarta produkterna. Nu får jag tänka här lite. Byxorna, de kan vara här. De kan ligga längst till vänster. Och finns då bredvid de svarta produkterna. Så info 2, det ger alltså då att tröjorna här då måste vara svarta.
Och att byxorna är ju sin tur blå då. Men det finns ju bara en färg kvar då. Och det är vit. Och det finns bara en sort så här produkt att sälja. Och det måste då vara strumpor. Alltså kan vi säga att om byxorna är då så här, till vänster om tröjorna, så kommer strumporna att vara vita. Nu vänder jag på det och säger att byxorna kan ju finnas till höger om tröjorna. Så att jag har byxor där. Och då blir det blått här, det står i informationen. Byxorna är intill de svarta, alltså måste det vara svart på tröjorna. Och då blir strumporna här borta till vänster. Och då måste bli vita då. Så att vi kan inte säga i vilket stånd som strumporna säljs. Men vi kan säga att de kommer att vara vita. Så jag kan svara på frågan med info 2 trots allt. Så det blir ett plus där. Och mitt svar blir då att jag kan svara på frågan med 2 men ej med 1. Rätt svar blir då B, Bertil. Tack för att du tittade. Den här noguppgiften var ju lite skojig. Till exempel så var ju då den här sista uppgiften rätt klurig. I det att vi kan svara på vilken färg som strumporna har. Trots att vi inte vet i vilket marknadsstånd som de säljs. Om du håller på och jobbar med de här gamla högskoleproven, så är du verkligen en av dem som ger dig hän och vill studera högskoleprovet seriöst. Så all lycka till dig. Hej då!